Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska vi öppna det här. Det här är en necessär och den heter Blush tror jag. Gud, jag tappade namnet på den helt nu. Den här köpte jag på Nordic Feel och den ser väldigt, väldigt lik ut i utformandet som Eleven och Nordic Feels adventskalendrar. Så, den här ska vi öppna och jag tror, och jag har ingenting bekräftat, jag har absolut ingen aning. Jag tror att det här måste vara samma tillverkare som de som har gjort Nordic Feel och Elevens adventskalender. Jag gissar bara. Men den ligger ungefär i samma prisklass. Och jag såg i inspelande stund, och jag tror att ni kommer få den här videon idag, att Eleven och Nordic Feels adventskalender är 20% på Elevens hemsida. Så jag kommer länka dem här nedanför om ni är sugna på dem också. Men nu öppnar vi den här. Och jag är väldigt, väldigt taggad. Om ni inte vet vem jag är, jag heter Margareta. Och jag öppnar 100 stycken. Woo! Typ när jag, i alla fall när jag är färdig. Adventskalendrar här på min YouTube-kanal. Och det är alltså en jädrans massa adventskalendrar. Och jag har gjort det här några år, jag tycker det är skitkul. Och det känns så roligt att kunna hjälpa er att bestämma vilka kalendrar ni ska ha, så ni får mycket valuta för pengarna. Det här blir en sån här jobbig kalender som, det var väl 11 då. Man ska försöka liksom hitta dessa små nummer. Men jag insåg att den här tekniken var ganska schysst att lägga över dem man har tittat på. Här är två. Vi ska se här, ett. Vi börjar helt enkelt med lucka nummer ett i den här kalendern då. Den heter nog som sagt Blush. Jag kommer länka den här nedanför givetvis. Okej. I första luckan så har vi Claire's. Och det här är, det är min favoritprodukt från Claire's. Det är alltså Dear Claire's heter märket och det är deras Fresh Juiced Vitamin E Mask. Jag visste inte att nu ska vi se att det såldes på Nordic Feel som jag köpte den här kalendern på. Det är alltså en baby maskstorlek, 15 ml kommer ganska långt. Det här är en ansiktsmask med jättemycket fukt, vitamin C, jag tror att det är lite niacinamid i sig. Ja precis, och sen är det säkert massa andra goa, men det är i alla fall det som är främst. Jättebra produkt, supertrevlig. Kul! Min är faktiskt slut, eller om jag rensade ut den i min sista hudvårdsgrej för att den började bli gammal. Det kan ha varit så, jag kommer inte ihåg, men oavsett så älskar jag den jättemycket. Och saker tar inte riktigt slut hos mig så jätteofta, så det är ett bra betyg ändå. Lucka nummer två, är det här nummer två? Ja. Där har vi en parfym och det är från Eccentric Molecules, deras Molecule O1. Oj oj, det var ett lock. Och fy fanken. Det här är inte en Margareta doft kan jag säga, ganska. Ja, luktar som en skog. Ganska fräsch, inte speciellt tung, men absolut inte för mig. Min kompis Emma kommer att bli gladare än jag över den. Jag hade nummer tre här, fyra. Här var fyra. Men vi måste ha tre först. Den hade vi ju här nyss. Du kan inte vara så långt bort. 6, 23, 6, 7. Vi ska se här, det är det vanliga pillet, vet ni. Det här är det negativa, men det här problemet kommer givetvis inte ni ha. Men ni öppnar eran kalender. För att ni behöver ju bara leta. Det blir som en rolig challenge varje dag. Men gud, jag lovar, jag svär på min mor att jag hade nummer tre här. Ja, men den hänger ju här. Det går bra nu, klockan är fan sent. Det är precis innan ni får den här videon som jag spelar in den här videon. Ett av mina absoluta favoritprodukter från ett av mina favoritmärken. Det här är Elemis Pro Collagen Rose Cleansing Balm. Och det här är ett ganska, just rose-varianten är okej tycker jag. Jag gillar originalet bättre. Men det är ett ganska fet, eller det är en väldigt fet balm som smälter till en olja på huden och löser upp all typ av makeup, solskydd, franslim. Jag ser att den här fransen börjar släppa nu, men jag har haft det här sminket på mig typ 10 timmar så det är fine. Löser upp allting på din hud och sen tvättar du ansiktet precis som vanligt. Really nicely. Nu ska vi se. Sen är det lucka nummer fyra. Jag gillar annars den här typen av kalendrar väldigt bra. Kan jag medge? Blush, blush, blush. Nu ska vi se här. Sen har vi Sense of Beauty Eyelash Curler. Vi har fått lite Sense of Beauty tidigare. Och det är också det här jag menar lite innehållet, vad de har valt för typ av produkter. Jag tror ju därför att det måste vara samma som jag har släppt de här, men det är alltså en eyelash curler med en liten extra applikator grej. Jag har eyelash curler som jag tycker om, så jag kommer nog inte behålla den här för att jag, ja, nej men jag har det tycker jag.
Jag ska se om jag kan få in den här igen så att den är stängd, men ja, spelar ingen roll. Jag gillar i alla fall, I Love Curtains är absolut ett måste. Nordic Web Trading, Sweden. Sweden, nu slängde jag parfymen och fan det går bra nu. En gång till, yeah! Too tired for this. Det börjar bli många kalendrar nu hörni. Lucka nummer 5, där har vi, åh! Av Wishtrend har vi fått Mandelic Acid 5% Skin Prep. Wishtrend är ju också ett jättehärligt K-beauty-märke. Asså, visste inte att det såldes. Det är inte säkert att de här säljs allihopa på Nordic Feel. Men det känns ju som att det borde vara någonting liknande. Det kanske är Eleven, ja, jag vet inte riktigt. Nordic Feel och Eleven ägs ju. Jag vet inte om det är Nordic Feel som, det är väl Nordic Feel som har köpt upp Eleven va? Det här är i alla fall ett Mandelic Acid Skin Prep Water. Superrolig! Bra storlek också, jättekul med lite K-beauty. Den här typen av storlek är ju perfekta testarstorlekar. Så man faktiskt kan testa dem, men det är inte hela produkten. Här är någonting stort dock. Okej, lucka nummer 6. Någonting stort, full size. Oh! Ifrån eCooking så har vi fått Clay Mask. Och det är en lermask för att minimera stora porer. Röd, irriterad hud som är oljig, bla bla bla, gör den här. Typisk standard clay mask. Oljig, orenheter. Man lägger på den, väntar tills den har stillnat och sen plockar av den. Superkul, även fullstorlek. Jag gillar väldigt, väldigt mycket utav eCooking. Jag tycker de gör, jag har något jävla hårstrå här. Jag tycker att de gör väldigt mycket bra produkter. Det är ett danskt märke. Ja, jag gillar det. Kul med den full size också. Nu ska vi se här, nummer 7. Oh, den här kalendern är lovande hittills tycker jag. I lucka nummer 7 så har vi Bare Minerals Mineral Veil Finishing Powder. Och det här är Deluxe Travel Size. Med det sagt så är det här en stor size alltså. Nej, det är bara 2 gram. Men det, du vet, man kommer långt på en sån här liten buse ändå. Det här är alltså deras setting powder som de kallar då Original Mineral Veil. Och det är ett matt setting powder. Kul med lite smink. Jag hoppas att det kommer ytterligare lite mer smink i kalendern. Det vet jag också att ni alltid nästan tycker det är kul. Lucka nummer 8, det var väl 8? Ja, det var det. I lucka nummer 8 så har vi fått en compact mirror. Där har jag pratat om tidigare att jag är inte jättebig fan. Det här är också Sense of Beauty av såna här utfyllningsprodukter. Vi fick dem här. Det här tyder ju också väldigt mycket på att det är på något sätt affiliate med Nordic Feel eller Eleven. För att Sense of Beauty ägs väl antagligen utav dem också kanske, eftersom det är ett svenskt företag på baksidan. Men jag vet inte, jag gissar bara. Oavsett så älskar jag inte utfyllningsprodukter. Men en spegel och en eyelash curler tycker inte jag är en utfyllnad, men jag tror att de har lagt det så. Det är nog ganska billig produktionskostnad, men ändå roligt. Spegeln är väl inte jättekul kanske, men I'm fine. 24, 18, vi ska se här. Här är 9. Den tar vi nu. Det var 8 ju, jag tror det. Jag går vidare till 9. Det är en tub av något slag. Där har vi fått, oj, aldrig sett, aldrig hört talas om. Matisse Paris, deras Hydra Mood 24 hours Hydra Protective Care. Jag tror att det här är en dagkräm med hyaluronic acid i sig, 20 ml, made in France. Det är du. Ingen aning om vad det här är. Jag har aldrig sett märket tidigare. Det är inte ofta i de här kalendervideorna som jag bara, what are you? Men det gör ju mig väldigt, väldigt intresserad. Den är plomberad så jag kan inte dofta på den. Jag gillar ju att dofta annars, men dagkräm 20 ml. Jag skulle gissa att den här skulle kunna vara en full size. Den har vi 11 och 10. Mycket ligga varandra relativt nära. Det här tror jag är en Clarins mascara. Jag gissar bara. Något säger mig att förpackningen är. Vet man, är man pro då när man vet innan på prasslet vad det är för typ av produkt. Det här är en av Clarins bästsäljande produkter, Wonder Perfect Mascara 4D. Den är härlig. I really like it. Nej men det är en bra mascara. Jag vet inte riktigt vad mer jag ska säga, men ska vara ärlig. 11 hade vi väl också här någonstans. Yes, det är en stor kartong. Åh, ifrån Allel Skin är det. Jag känner igen kartongen. Ifrån Allel Skin så har vi fått deras ansiktsserum. Den här fick vi i både Nordic Feel och i Eleven, om inte jag missminner mig. Men det här var face serumet, och om jag inte heller missminner mig när jag pratar om Nordic Feel och Eleven hade 20% på sina kalendrar på Elevens hemsida, så var det också gåva på köpet om man köpte över 1000 kronor tror jag. Och det var det här serumet. Det här är alltså ett serum. Jag har inte testat detta än, men jag har sparat ett till mig själv. Ansiktsserum rik på antioxidanter, neutraliserar fria radikaler och motverkar cellskador.
Vitamin C, behandlat tidigt åldrande, slapplös hud. I like it, och it's a full size. Och jag har läst recensionerna på det där serumet tidigare då, när den kom upp i de andra kalendrarna. Och de verkar omtyckta. Så det kan ju vara värt att kika på. Nu ska vi se här, 21. Det här är en stor, 22. Vad var det jag letar efter ens? 11, 12 eller? 13 är här. 14, då kanske jag håller i 12 här då. Eller? 19. Det går så där nu. Där är 12, jag ser 12. Då luppar vi upp 12 här. Och så ska vi se vad det är i nummer 12. I nummer 12 så har vi Shiseidos Ultimmune, deras bästsäljande serum. Det här är den minsta förpackningen jag har sett av det serumet i hela mitt liv. Ja, det här är jättepopulärt, jättedyrt, men min hud tolererar det helt enkelt inte. Alltså min hud gör inte det. Jag får utslag och blir jätteröd jättefort, så jag kan inte riktigt utvärdera om det verkligen är så bra som alla säger att det är. Det måste ha varit 12, sa jag, va? Då är det dags för 13, det märks verkligen att jag är trött, men det är bara att kriga igenom de här kalendrarna nu. Där har vi en till Sense of Beauty, och det är en tweezer. Jag tror inte jag behöver plocka ut det där, det är en pincett ifrån Sense of Beauty. It's fine, roligare än en nagelfil. Än så länge så tycker jag att kalendern är ganska balanserad och rolig. Flera stycken saker som jag reagerar på väldigt mycket att jag tycker om. Oh, this is fancy. I lucka nummer 14 så har vi Ole Henriksen, deras Pore Balance Facial Sauna Scrub. Och jag har inte testat någonting ur den gröna serien. Ifrån, är det den här som är super turkos här i konsistensen? Gud, jag ber om ursäkt för den här fransen, han har helt gett upp. Han är på vift. Pore Balance Facial Sauna Scrub. Det kanske är masken som är helt turkos. Men jag, om jag inte missminner mig, men det här är nog mer för en oljig eller kombohud, och jag är alldeles för torr för den här, skulle jag säga. Men spännande. Spännande, spännande. 15, här har vi något litet prov. Det är ganska högt och lågt i den här kalendern, tycker jag. Jag har vitamin C ceramid capsules ifrån Elizabeth Arden. Och det här är ju som en liten kapsel med en engångs kur liksom, som ett serum. Jag gillar konceptet av de här jättemycket. Kapslarna är heller inte gjorda utav plast, kan ju vara viktigt att säga, utan de är gjorda av något biocellulosa typ som löses upp. De här brukar vara väldigt populära. Jag har testat några varianter, men inte vitamin C varianten. Var det där 15? Gud, jag måste nästan titta, det har jag helt tappat nu. Ja, då är det dags för 16. X-lash tror jag att det här är. Eyeliner. Jag kan ha helt fel. Jag har säkert helt fel. Nej, jag hade helt fel. Yeah, nej, det hade jag inte. Jag trodde att det var eyeliner, men det här är X-brow eyebrow pencil. Och det här är i grayish gray. Vi har pratat om det tidigare att jag inte älskar att få brynprodukter i, för det är lite svårt med färgerna. Och jag kommer inte plombera upp den här, för att jag fick en sån här i en annan kalender. Det var väl kanske 11 eller Nordic Feel. Och den färgen var faktiskt ganska chill på mig, ganska bra på mig. Och den här är nog inte det, eftersom det här är en annan färg. Men en full size brunprodukt är inte pjåkigt. 17, den hade vi också här. Nu går det ändå bra med att hitta dem, hörni. Där i har vi från Dr. Hauschka, deras handcream. Den har vi också fått i en annan kalender. Vilket jag också antar är. Och den här var ni så många som bara skrek att den är så jävla bra. Och det låter ju lovande. Det står att den är limited edition, och det antar jag som sagt är doften. 30 ml Dr. Hauschka. Nu ska vi se här, 18 eller? Ja. Oh ja, men som sagt, det är ganska högt och lågt. Det är något jättebra, och sen något jättedåligt. Eller inte jättedåligt, men nej men gud. Aldrig, det här är snålt tycker jag. Det här är Ida Weiss Intense Moisture Hair Mask. För det första så tyckte inte min hår om den här serien. Och så för det andra så är det här är på riktigt ett gratis prov. Jag brukar inte jämföra typ travel sizes och sånt. Det behöver man ha för en sån här kalender. Men det här är ett gratis prov. Inget annat, det här är som en pappers. I don't like it. Det är snålt. Och det är svårt att säga om den är snålt av kalendern eller av Ida Varg. Men det är oavsett snålt. I don't like it. 19. Åh, vi har en mini Brazilian Bum Bum Cream. Åh, jag har ju pratat om det här så mycket. Jag älskar ju Brazilian Bum Bum Cream från Sol de Janeiro. Jag älskar den röda nya doften ännu mer. Men den här är så magisk. Så magisk. Mm, love it. Den borde alla sniffa på.
om man inte har gjort det tidigare. 22, 23 och 24 sen. Det går bra nu. Då kör vi 20, hörni. I lucka nummer 20 så är det... Nej, det här är en snålkalender. Det här är från Jane Airedale, deras hydration spray i pomist. Och det här är en liten, här är den minsta sprayen jag någonsin har sett. Det här är 12 ml. Det här är typ 2 omgångar till ansiktet. Det gör mig ärligt talat lite irriterad. Att de är så små. Fuktspray i alla fall. Om vi säger så här, om ni ska köpa en kalender, då kanske ni ska springa och kika på Nordic Feels istället. Den är definitivt min favorit utav de här tre. Lätt. Sen har vi misomasken ifrån Filorga. Standard illuminating, återfuktande mask ifrån Filorga. En av deras populäraste produkter. En jättehärlig, lystergivande, återfuktande mask. Men inte mer än så. Jag har öppnat både Filorgas kalender på min YouTube-kanal och massor av andra kalender där Filorga nämns. Så det är bara att springa och kika. Lucka nummer 22 är någonting stort i alla fall. Kanske kan de, är det här Dr. Babo då? Nej, det är Bioterm, okej. Den här har vi också fått i någon av de två, jag kommer inte ens ihåg nu. Och det här är ju ingenting negativt, det här blir ju liksom en... För mig blir det här väldigt mycket dubbletter och saker som jag redan har pratat om. Men det här är ju kul, det här är en fullstorlek. Och den här är inte jättebillig, men 30 ml. Blue Therapy kräm ifrån Bioterm. Den här har jag också sparat ifrån en annan kalender, så det var ju roligt. Men... That's expensive. That is really expensive. Den här är kul. Kul fullstorlek. Verkligen. Vi får se här vad det är de två sista luckorna, om vi kan rädda den här kalendern lite grann. Det är inte en dålig kalender, men det är absolut inte topp. 23 har vi, oh, I love you boo. Jag pratade om det förut, jag kommer säkert prata om det igen. Jag älskar Medicate, alltså älskar Medicate. Det är ett topp 3 bästa hudvårdsverket för mig någonsin. Jag älskar dem. Och det här är Cream Cleanse. Jättekul att testa ska det bli, och jag älskar Medicate. Jättekul med en bra rengöring. Och i sista luckan då, alltså lucka nummer 24, så avslutar vi med... Oj då, en till, ja det var väl ändå okej. En till då ifrån Alel, eye cream, gentle eye cream, nej, genius, genial eye cream. Fullstorlek också, det är väl i och för sig superkul. Det här känns verkligen som ett ihopkok av samma företag som de andra. Är det någonting negativt? Nej, det tycker inte jag. En del av er kommer kanske föredra den här. Jag vet att det har varit många som har varit så här: men gud, gillade du verkligen Nordic Feels så himla mycket? Det har jag verkligen gjort. Den är för mig fortfarande typ topp... jag vet inte riktigt, för att jag inte riktigt rankat dem än, men kanske topp 5. Jag gillar Nordic Feels jättemycket. Den kalendern, speciellt nu med 20% idag, så är det ett helt... En fantastisk kalender. Den här är egentligen inte dålig. Man börjar bara bli avtrubbad nu efter alla dessa kalendrar. Och idag har jag jobbat väldigt många timmar, så jag är bara trött. Men fullstorlekar har vi gott om, måste jag ändå säga. Eller gott om. Vi har inte gott om. De här har vi en till fullstorlek. Vi har ganska många fullstorlekar. 5 stycken ganska dyra hudvårds så. Sen är det många som är i... Ja, smink, brynpennan är också full size. Och ganska mycket som är i riktigt bra storlekar. Sen är det några saker som typ irriterar mig, att de är så små. Det är 3 stycken tester. Ja, egentligen Arden också. Hade det bara varit en av dem eller 2 av dem så hade det varit mer okej. Men nu sticker de liksom ut ganska mycket. Och resten tycker jag är i helt okej storlek. Inga jättejobbiga, tråkiga utfyllnader med nagelfilar och annan skit. Men inte heller, den liksom slänger inte av sig skorna i dun, om man säger. Så tycker jag. Vad tycker ni om den här kalendern? Let a girl know down below. Glöm inte bort att kika på mina andra adventskalendrar. Som sagt, Nordic Feel 11 idag, inspelade stund. Ingen aning om hur länge, jag såg det bara tidigare idag. Har 20% på sina kalender på 11s hemsida. Och jag länkar dem här nere, inklusive den här på Nordic Feels hemsida. Ha det så bra nu, hejdå!